Jaha, välkomna in hit till Stora Baren som det heter. LOC 40 år. Det är väl ingenting som är nytt. Men vi har de här legenderna som de kallas för som har varit med. Kanske inte de som finns på arenan nu. Men de som var med en gång i Kentutiden som exempelvis Leif här. Och de här grabbarna som var med i den senare delen när bland annat Stångebrohallen kom igång ordentligt. Leif Bogren är den här killen som har de här två grabbarna, Ulf och Mats. Så det är väl den första familjen egentligen som har lirat hockey i Kenty, LOC kallar vi det för, under ja, tre stycken här, och det är ju inte illa. Jag kommer ihåg Leif när du kom som ung kille från Småland, 15 år, började på Saabs industriskola en gång i världen, och det här var en ny värld för dig. Det stämmer det. Det är 55 år sedan nu, vad jag förstår. Ja, det är bara så att han har jämna år idag. Ni får gissa själva vad han kommer att fylla eller har fyllt under det här året. Men det har blivit några år på nacken. Vad var det för upp? Du kom ifrån Tranås egentligen till Nässjö och hit upp. Tranås är ju min moderklubb då, och sen flyttade jag till Nässjö, och det var därför jag flyttade hit till Linköping och skulle då gå i Saabs yrkesskola här i två år, och sen flyttade jag hem till Jönköping på Saab. Men jag trivdes så fantastiskt bra här i Linköping, och Kentit och hand om mig, så att jag ville ju inte flytta härifrån. Så Saab och Kent ihop ordnade till så jag fick fortsätta. Och som sagt, nu är det 55 år sedan dess. Då förstår ni ungefär vad han har fyllt till, kommer att fylla år. Och så har du fått två söner här som blev hockeyspelare. Påverkar du dem? De började väl i Kentys hockeyskola en gång i världen? Stämmer det. Och vi var ju en familj där som jag sysslade med hockey, och grabbarna, det var bara hockey och hockey. Och de har ju fått ett par namn här. Ulf, han döpte vi efter Ulf Sterner. Ett stort namn på den tiden. Och Mats, det är en annan stor profil från Linköping, Mats Andersson, tyckte vi skulle passa till den lille pojken, och så han fick åka Mats. Så gick det till. Om vi tar den stora pojken här som är äldst, det här med LOC, var det tjatigt med hockey när du var här? Mycket snack om hur duktig farsan var en gång i världen. Nej, så mycket var det inte, men det var ju bara hockey, det fanns inget annat. Inget annat? Nej, inte mycket annat, det var jag kommer ihåg i alla fall. Det var nästan bara is hela tiden. Förstår det? Och Mats då, som är den yngre killen här. Du har också påverkat farsan, storebror. Ja, jag har inte varit med så mycket när pappa spelade. Inte alls egentligen, men jag var ju mest i stort sett född i ishallen här nere och var med när brorsan spelade. Och pappa var tränare som mest och åkte runt i halva Sverige och busade med de stora grabbarna i bussarna. Ja, det är ju så att hockeyn är ju inte uppfunnen precis nu här i Linköping, utan den startar redan 1940 började man att lira hockey här i Linköping på en utering uppe på Folkungavallen. Sen kom då den här arenan till 1975, och då var du fortfarande, inte den här arenan utan Stångebro alltså, arenan. Då var du med och då var du lagkapten. Det stämmer det, ja. Vad kommer du ihåg av den tiden? Ja, det var ju något helt otroligt fantastiskt att komma till Nisa när man hade tränat där ute på Folkungavallen i 15 säsonger. Jag kommer ihåg när man åkte varje år ifrån. Jag jobbade på Saab på 60-talet, och vid den här årstiden ungefär så fick vi is på Folkungavallen, och man åkte från jobbet där på middagen, cyklade upp till Folkungavallen och kollade, kan vi träna ikväll? Då såg man bara några rör på ena sidan och sen lite löv och grejer, och så var det inget den kvällen heller. Så det var ju uteträning, springa i backarna på Tinnebäcken istället. Så var det på den tiden. Så det var ju fantastiskt då när Stångebro kom till. Det var trolleri för oss som hade tränat där nere. Ja, det var ju en skillnad på temperatur ute. Spela på utdrinkar, då var det några minusgrader. Och så här inne var det väl i varje fall 12-13 grader varmt. Stämmer det, ja. Vad kul att komma in i hallarna då, eftersom du är med i riktiga brytetiden för hockeyn i Linköping. Ja, det var otroligt skojigt. Och man kom ju upp i åren då med, så det var ju mycket folk på matcherna, och nya Stockholmslag och spelare var fullt i Stångebrohallen. Så att det är sådana här matcher, första mot Nacka i Stångebrohallen då, som då hette ju visserligen Kenty, men det är sådana här matcher som man inte glömmer. Och de här grabbarna, de är lite mer bortskämda. De fick direkt börja, Ulf, då Stångebrohallen när du började. Det fanns hallar då alltså direkt? Ja, när jag var liten så harvade jag några år på Folkungavallen och körde. Det var faktiskt jätteroligt det också.
Vet du hur det jobbigt kunde vara när det hade snöat och snön var blöt och man inte fick den än? Ja, men då fixade ju föräldrarna bort den ganska fort så vi kunde träna vi små. Mats, du är lite yngre. Du kom direkt in i hallarna, det tror jag. Nej, det gjorde du inte heller. Jag har också spelat på Folkungahallen i 2 år faktiskt. Och även i Idrottsparken Norrköping har jag också. Så att vi är faktiskt under med Folkungahallen alla 3. Men sen så blev det ju uterinken för våran del här utanför stora hallen. Och då var det också så där så att man undrar vad det skulle bli för väder om kvällarna när man skulle träna. Ja, det är ju så att fortfarande spelar man ju i ungdomshockey på uterinkarna ute i Ljungsbro bland annat och kanske på fler ställen. Så det är ju inget nytt att spela ute enbart. Leif, jag har en grej av dig när du var 15 år och var med och lirade ner i Nässjö. Då Tumba kom med i bilden. Berätta lite den här historien. Ja, Tumba var ju en idol på den tiden, 60-tal, 59-60. Han var ju bland världens bästa spelare. Och jag var 13 år och han kom ner, han åkte runt i Sverige och sålde sin spapshjälm och gjorde reklam för den. Och ställde då upp i en match mot Nässjö IF:s bandylag och jag fick vara med. Spelade i samma kedja som Tumba en hel match. Och jag kom ihåg att jag fick göra 3 mål och han gjorde 4. Och han, efter matchen sen så kom han till mig och så sa han det att vi ses i Djurgården om några år. Nu blev det inte riktigt så, men lite djurgårdare blev man vid det tillfället. Och det har ju ihop med LHC suttit i många år. Du nämner det här med Djurgården. Hade du några anbud från de här högre? För Kenty på den tiden när du lirade var ju ett mycket bra division 2-lag, alltså näst högsta serien. Och jag vet att de hade ögonen på det, men fick du några konkreta anbud från några klubbar? Det hände, men det var inga stora från toppen på Allsvenskan på den tiden. Utan det var Borålandsbro, kommer jag ihåg. Det var väl närmaste som jag höll på att skriva på för. Men som tur var gjorde jag inte det. Det är väl bättre här. Ja, det är bra. Vi har haft det kvar här. Ni killar då, hur stor var hockeyn för dig, Ulf? När jag var junior och när jag fick göra min första match i A-laget så var det ju oerhört stort. Fast vi då spelade i division 1 västra. Spelade med Hacke och Lindgren och Perra Svensson, Christer Kårebrandt. Det var ju oerhört stort för oss små Linköpings killar då. Fanns det liksom inget som var häftigare än att spela i LHC. Det spelar ingen roll vilken division vi spelar i, utan det var kanonhäftigt. Alla pratar ju om Hacke och Lindgren och de där. Vad var det för speciellt med dem? De ska få vara med här också och snacka lite och bjuda på sig själva. Och de är rätt positiva, men för dig som har sett dem vid sidan, var de så stora som man snackar om? De var ju riktiga vinnare i allting. När vi tränade på sommaren och när vi tränade på vintern så var det tävling i allting. Fast de låtsades om att de tog allting med en klackspark så var de enorma vinnare. Och jag sprang ju runt bena på farsan och de här när han spelade i A-laget. Och då kom ju Hacke och Lindgren och Matte och de här killarna upp. Och så jag kände dem i väldigt lång tid innan jag började spela med dem. Så det var nog lite konstigt för dem att spela med Leffans grabb sen. Då tyckte de nog att de var jävligt gamla. Mats, din tid utav det här, du var inte med så många säsonger då i A-laget, men du fanns där hela tiden i närheten. Ja, och sen så hade jag ju tur att komma upp när Tommy Bostedt kom och Weinstock. Så jag hade ju på de få åren så hade jag som sagt väldigt roligt och väldigt mycket saker som hände. Och klubben utvecklades ju massor under de åren. Så att på den resan så var det jättekul att få vara med. Ja, du Leif, du var ju med då när LHC bildades 1976, väl va? Ja. Hur var det då? Vad var det för tongångar med hockeyn i Linköping då? Dålig ekonomi, det har han alltid i all idrott. Så den kan vi ta bort, men allt övrigt? Ja, det var ju... Vi visste ju, vi hade ju pratat ett tag innan om det här att vi skulle bilda en ny klubb och när det sen hände och alla var överens om att det skulle bli så var det ju spännande att ta på sig
nya dräkter med Linköpings märke och heta Linköping istället. Så det var ju mycket positivt för oss spelare. Den här tröjan du har på dig nu, vilken årgång är det? Det är sista Kentie-tröjan 1975 innan vi gick över och blev LHC året efter. Så det, i våras var det alltså 40 år sedan jag hade den här på mig och spelade med. Jag tittar lite på ärmen här. Det ser ut som blodstänk. Var kommer det därifrån? Du var väl inte så farlig, va? Så du fightades på den tiden? Eller var du det? Nej, men de jag mötte kunde jag åka till ut så det kom på. Och ramla med huvudet mot axeln. Vi var ju inte riktigt så medelvikten i Kentie då, eller LHC på 70-talet var väl kanske 10 kilo lägre än medelvikten idag. Så smällarna blev ju inte riktigt lika hårda som de blir idag. Utvecklingen på hockeyn, 40 år säger du. Hur ser du, tycker du, om man skulle beskriva det med någonting? Är det ett godståg som har blivit ett snälltåg? Ja, alltså kraften och tempot och hastigheten är ju något helt annat än när vi spelade. Och det beror mycket på träning och gym. Gym, det visste ju inte vi vad det var på våran tid. Vi tränade lite med skivstång och sånt, men sen har det hänt mycket. Så att det är helt annan kraft och annan fart på hockeyn idag än vad när vi spelade. Det här med gym, det kom ju mer på eran tid. Och jag vet att, ja, det ser hyggliga ut de här musklerna. Om det beror på träning, det vet jag inte, men ni har varit mycket i gym. Ja, och framförallt kom ju gymmet in när vi fick gym. Gym med gym. Då fick vi mycket mer alltså kunskap i hur vi skulle träna och äta och sova. Och det var en enorm skillnad när han kom. Innan dess så var det väl några trevande försök att gå på gym. Det var det mest armhävningar och sit-ups och springa i Vidingsjö. Jim, det är alltså Jim Britén som kom hit på 80-talet. Och det var på 90-talets början till och med, va? Jim kom. Hade du också Mats Jim Britén som tränare? Nej, det hade jag inte. Fast hans son och jag spelade i samma lag. Så han flyttade hit före Jim. Och bodde hemma hos oss ett halvår ungefär före Jim kom hit. Så vi är ganska väl bekanta med familjen faktiskt. Vad var det för tränare på din tid? Det var ju som sagt Tommy Bostedt i seniorlaget. Just det. Och vi tränar ju hårt då med, men förutsättningarna är ju en annan nu. Det är mer individuell träning och de som har lätt för att springa kanske i gymmet istället. Och de som behöver vice versa mer individuell styrd träning som man tyckte att man tränar hårt och det gjorde vi. Fast vi kanske inte tränar helt rätt varje gång. Tommy Bostedt alltså som var tränare här. Stockholmaren som åkte tåg mellan Linköping och Stockholm inför varje träning. Bodde aldrig här men var framgångsrik. Och förde upp Linköping på rätt nivå. Sen flyttade han till Frölunda och tog med sig Magnus Johansson. Det var inte riktigt okej tyckte vi. Men så blir det. Minnen från hockeyn, Leif, du som har varit med i 17 år. Jag har ju så mycket minne så att det skulle ta hela kvällen och jag skulle berätta allt här. Men, vi tar det på 2 minuter ungefär. Vi har ju, jag kommer ihåg, i de sista åren på Folkungavallen där så byggde ju fotbollsplanen en ny läktare. Och det innebar ju att de var tvungna att ta 6 meter på bredden på hockeyrinken. Och det fick de då dispens på att göra. Och den säsongen förlorade vi inte en enda hemmamatch, tror jag. Gunnar Svensson var ju duktig i målet, men vi lärde oss den där smala rinken så det var ingen som lyckades ta oss där. Den där läktaren, fotbollsläktaren, så det är ju inte den läktare som finns idag på Folkungavallen, utan det var en träläktare som man vände på sig. Och där var det mycket publik på. Det hände ibland, en och annan åskådare var lite överförfriskad som ramlade baklänges från den läktaren. Normalt sett skulle de ju slå ihjäl sig, men de ramlade ner i snöhögarna som fanns bakom. Så att idrotten kunde ta sina offer också utanför hockeyrinkarna. När ni var med och lirade, musik har man ju alltid i omklädningsrummen. Vad spelade de för typ av musik när ni var med? Som var några år efter farsan här. Ja, det var nog... Vi hade väl knappt någon stereo då. Den skötte ju Jim och då var det ju hans musik. Men det var väl Ebba Grön, Gyllene Tider och lite sånt där. Betyder, brorsan får svara på det, betyder musiken lite i uppladdningen för er? Ja, i hockeykillar speciellt? Väldigt mycket faktiskt, både i omklädningsrummet och på arena.
när jag spelade så vet jag att det var mycket AC/DC och Europe och fullt ös i omklädningsrummet. Kunde vara lite lugnare ibland om vi hade fått stryk efteråt i omklädningsrummet, men annars var det fullt ös. Frågar vi pappa Leif här så är det väl ingen idé. Det var inte uppfunnet med radioapparater då i omklädningsrummet, tror jag. Det har jag ingen minne av att vi hade någon sån musik. Musiken fick ni stå själva för när ni lirade bra hockey. Det skojaste vi hade då, vi var någon säsong när vi hade 4-5 dalmasar i laget. Det var på 60-talet och det är klart idag har de ju då tjecker och finnar och sånt som kan sitta och snacka sitt språk när de inte vill höra. Vi hade då 5 dalmasar som pratade dalmål från norra Dalarna. Vi andra begrep ingenting. Så det fanns sådana saker på den tiden också. Så kan det vara. Ja, det är inte så vanligt att, ja, det vanligt är det med far och son som finns med i klubben, men inte far och 2 söner. Så det är nog enda gången vi får ha den uppställningen här uppe på scenen. Nästa gång vi syns här, det är onsdag i nästa vecka. Då är det Mattias Weinhandel som ska vara här. Killen som försvann rätt plötsligt. Det var en eminent spelare, landslagsspelare och allting, men slutade på grund av skador. De här killarna har också varit intressanta, men de har varit med i begynnelsen då inte hockeyn var så stor. Leif kom 1961 som ung kille, fick fart på hockeyn och på ungdomskillarna. Och de här tog vid, men fick inte vara med om det här sista stora. Det skulle du alltid vilja varit med om och lirat i Saab Arena nu. Ja, det har ju varit fantastiskt. Det är ju en helt annan värld än när vi spelar. Man kunde aldrig fatta att det skulle bli så här fint som det man får vara med om idag här. Det är otroligt när man har varit med så länge som jag och skojigt att det har gått så framåt. Och grabbarna? Ja. När du lirar här, suger inte lite i kroppen? Jag skulle vilja vara 20 år nu istället. Jo, det, givetvis. Sen är det faktiskt så att vi spelar i lördagar här inne 8 på morgon. Veteranerna. Och det kommer ingen att titta på idag. Ingen tittar, men jävligt kul har vi. Ja, det förstår jag. Och det, Uffe då? Hur nära hockeyn är det idag? Eller du skulle vilja vara där ja, inne? Ja visst, det hade varit fantastiskt. Men varenda gång man kommer in här så önskar man ju att en sån här kille som Sture Lod hade fått varit med. Sture Lod var en stor kille inom Kentuhockeyn här som slutade alldeles för tidigt. Var med och banade väg för det vi ser idag som ledare och dylikt. Ja, vi hoppas att ni får en trevlig match här inne ikväll. Där de här killarna har lagt grunden till, även om det är många år sedan Lefan, men du känner lite ansvarig ändå för det som har formats här. Ja, de har ju varit med en hel del så lite, man är ju delaktig i saker och ting. Det ska man känna när man har slutat upp. Och jag har ju en liten historia till jag måste ta här på slutet och det handlar om Bosse själv här. Jag var ju, när jag kom hit som 15 år så spelade ju Bosse i A-laget. Och vi var ute och reste och vi hade ju ofta journalister med oss i bussen från Korren och Östgöten. Men ibland var inte de med. Och då, Bosse hade ju spelat andra idrott så han kände en del och han fick väl uppgift då att skriva om matcherna. Och han satt där när vi hade klätt om och skrev. Och så fick vi stanna i någon telefonkiosk, det fanns ingen iPhone på den tiden. Eller på hotellet när vi käkade. Så skrev han om matchen och sen stod det i tidningen dagen efter. Och jag kommer ihåg, jag var inte så gammal, men på något sätt. Han var säkert duktig bra, men stod alltid på slutet. Bra var även backen hos Olsson. Tro honom men inte, men man måste ju fylla tidningarna ibland med lite referat också, eftersom det inte var några med. De var lite lata på den tiden, de här pressen. De följde aldrig med på matcherna. Vi tackar för oss. Familjen Bogren får vi säga. Mamma är inte med här idag, men grabbarna är här. Tack ska ni ha. Hoppas ni får en trevlig fortsättning på hockeykvällen. Tack så mycket.